Mitt namn är Joso och på den här videon berättar jag om min dag. Dagen började inte på bästa möjliga sätt. Krebi hade ätit upp min socka under natten och kräkts. Som tur var fanns det inga konstiga färgämnen eller främmande kemikalier i sockorna. Min kompis berättade att hans hund hade ätit några sockor till frukost och man kunde knappt få halsbandet på hunden längre för att den svällde upp så mycket. Krebi mår bra, som tur. Där är han och viftar på svansen. Ja, och så kräktes alltså Kräbi på min skjorta. Lyckligtvis vet jag en bra tysk nätbutik som levererar grymt snabbt. Det kommer inga överraskningskostnader och allt funkar. Senast var ett av mina inköp lite för mycket bling, så jag kunde bra returnera den. Inom 14 dagar, som reglerna säger. Jo, jag kommer sen nästa vecka. Du behöver inte skicka något, allt är bra. Tack mormor! Mormor ringer ofta, även om hon hela tiden reser till Spanien. Hon skickar bilder därifrån och vill sen prata om dem med mig. Hon behöver inte längre springa från ett kafé till ett annat för att söka efter wifi. Ska vi spola bakåt lite? Ser ni vad som händer här? EU reglerar användningen av kemikalier så att det är tryggt att till och med äta upp mina kläder. Och den där europeiska kemikaliemyndigheten är faktiskt här i stan. Eftersom vi är i EU behöver vi inte fundera på tullar och det är också annars tryggt att beställa från nätet. Att använda data och ringa hem är inte längre fasligt dyrt. Det var ju bara ett par år sedan EU avskaffade de där roamingavgifterna. EU påverkar mitt liv överraskande mycket. Och till all lycka kan vi påverka det som händer i EU i framtiden.